Hej allihop och varmt välkomna till vår podcast. Jag heter Erik. Och jag är Lina. Jag är glad att du lyssnar igen idag. Idag pratar vi om nervositet när vi talar. Kanske känner du igen den känslan. Du vill säga något, men huvudet blir tomt. Hjärtat slår snabbare, rösten blir svag och plötsligt känns allt osäkert. Det här är helt normalt. Många känner så, särskilt när de talar ett språk som inte är modersmålet. Precis. Båda vi har upplevt de stunder när rösten darrar eller huvudet plötsligt är tomt. Varför tar vi upp det här ämnet idag? För att nervositet vid tal drabbar väldigt många. Du är alltså inte ensam. Många känner sig osäkra. Ett stort problem är att ämnet ofta underskattas. Många tror att det är normalt och något man bara får acceptera. Men det stämmer inte. Sant. Ingen är ensam om nervositet. Jag minns min första beställning i ett bageri. Hjärtat dunkade högt, fast det bara gällde en fralla. Åh ja, det känner jag igen. För mig var det ett telefonsamtal på svenska, fullt av fel grammatik. Senare går vi djupare in i sådana historier. Men först vill vi berätta vad du som lyssnar kan förvänta dig. Ingen fara, vi tar det lugnt. Vi använder enkla ord och korta meningar. Om något känns bra eller berör dig, skriv gärna till oss. Vi är nyfikna på dina erfarenheter. Kanske har någon gjort en rolig tabbe, som när jag i butiken blandade påse och pappa. Jag skrattade när du berättade det för mig. Sådana historier visar att misstag är normala. Absolut. Vårt mål idag är inte att ge perfekta tips, utan att dela känslor. Precis, Erik. Kanske växer det ny lugn hos våra lyssnare. Det vore fint. Innan vi börjar, en liten övning. Andas in djupt och andas ut. Känner ni redan lite ro? Jag känner genast hur axlarna sjunker. Andas in, andas ut. Väldigt enkelt men hjälpsamt. Toppen! Den här ron tar vi med till de kommande kapitlen. Jag ser redan fram emot det. Jag också. Snart pratar vi om stunden före det första ordet. Stanna kvar. Kanske hämta några nu en kopp te eller kaffe. Det passar bra till ett lugnt avsnitt. Bra idé. Jag har kamomillte här bredvid mig. Doften lugnar ännu mer. Jag sitter med ett glas vatten. Det svaga klirret hjälper mig att tala långsammare. Erik, känner du dig lite nervös inför inspelningen idag? Lite grann, ja. Mikrofoner gör mig alltid vaksam. Men ditt lugna leende får mig att slappna av. Det gläder mig. Jag föreställer mig att vi bara pratar i vardagsrummet. Precis så gör vi. Så, kära vänner, gör det bekvämt. Snart kör vi igång på riktigt. Toppen! Nu tittar vi på ett mycket viktigt ögonblick. Det är stunden innan du börjar tala. Allt är tyst, men i dig händer mycket. Du tänker, kroppen blir orolig och du funderar om du ska säga något eller inte. Många känner just detta ögonblick. Därför är det så viktigt. Eller också väldigt skrämmande. Mitt hjärta slår ofta hårt redan innan jag öppnar munnen. Det känner jag väl igen. Ibland känns det som en paus som varar för evigt. Precis. Tankarna rusar. Vilka ord ska jag välja? Hur låter min röst? Förstår någon mig? Jag känner först händerna. De blir varma och lite fuktiga. Sedan blir halsen torr. Hos mig skakar handen sällan, men magen drar ihop sig. Det är som en knut. Vet du, förr trodde jag att bara jag hade det så.
Idag vet jag att nästan alla känner det. Ja, det tröstar. Den här nervositeten förenar människor, oavsett ålder eller språk. Jag minns en universitetskurs. Jag skulle hålla ett kort föredrag. Bara 2 minuter. Och ändå var det säkert livets längsta föredrag, eller hur? Absolut. Sekunderna före var värre än själva talet. Pulsen rusade. Jag hade något liknande på en släktfest. Alla tittade på mig. Jag skulle bara presentera mig, men jag fastnade. Tystnaden kändes säkert väldigt hög. Väldigt hög. Varje sekund kändes som 10. Sedan stammade jag mitt namn. Och vad hände? Inget hemskt. Släkten log. Efteråt var isen bruten. Men innan var det stenhård frost. Fin bild. Jag tycker kroppen sänder varningssignaler. Som små lampor som tänds. Ibland hör jag de lamporna, ibland ignorerar jag dem. Då överraskar nervositeten mig dubbelt. Jag försöker hälsa på lamporna. Där är du igen. Det tar bort lite spänning. Intressant. Du gör nervositeten till en gäst. Precis. En gäst får stanna men inte ta över hela lägenheten. Jag ler nu, för bilden hjälper. Kanske testar våra lyssnare det. Bra idé. Kära vänner, se vad som händer i kroppen. Utan att döma. Andas djupt in. Känn golvet under fötterna. Det ger kontakt med nuet. Jag har ofta märkt något. När jag rör fötterna lite släpper spänningen nästan osynligt. Jag lägger ibland en hand på magen. Då känner jag andningen bättre. Små gester, stor effekt. Erik, har du någonsin känt att huvudet är helt tomt? Ja, inte ett enda ord fanns där. Jag kallar det språkvakuumet. För mig är det som dimma. Orden finns, men jag ser dem inte. Vackert beskrivet. Sedan kommer ofta ett första enkelt ord. Kanske hej. Det lilla ordet är en nyckel. Sedan öppnas fler dörrar långsamt. Sant. Ett steg räcker för att hålla rörelsen igång. Ibland hjälper det att vända blicken en kort stund. Inte titta på hela gruppen. Eller le mot ett ansikte. Ett vänligt öga ger mod. Har du haft tillfällen där nervositeten försvann så snart du började? Ofta. Starten är som ett hopp i vattnet. Kallt, sedan skönt. För mig också. När de första meningarna flyter blir rösten lugnare. Våra lyssnare undrar kanske om det alltid fungerar. Självklart inte. Men ofta. Och varje liten framgång räknas. Den gör nästa paus kortare. Vill du dela en miniövning, Lina? Gärna. Föreställ er att ni bara säger ert namn. Högt, klart, långsamt. Inget mer. Sedan andas ni ut djupt en gång. Känner ni någon skillnad? Jag känner det redan när jag bara tänker det högt. Samma här. Ett namn är bekant. Det skapar trygghet. Och trygghet försvagar nervositeten. Inte helt, men lite. Jag tycker det ofta räcker. Lite mindre press är redan en framgång. Vi vill också höra om övningen hjälper. Skriv gärna till oss. Kanske har några lyssnare egna ritualer. Ett tuggummi. En lyckosten. Eller en tyst sång i huvudet. Allt är tillåtet som är vänligt. Viktigt är att ritualen hålls liten. Annars skapas ny stress. Så sant. Vi slår fast. Nervositet före tal är normal. Kroppssignaler visar det. Acceptera, andas, börja. Det är vår lilla 3 steg. Låter bra.
I nästa del tittar vi på situationer där nervositeten blir extra stark. Jag är nyfiken. Stanna kvar och ta med era nya nycklar. Välkommen till kapitel 3. Nu handlar det om vardagssituationer som gör oss nervösa. Många tänker direkt på presentationer, men redan i bageriet kan stressen komma. Absolut. Jag beställer frallor på morgonen och känner ibland tryck bakom mig. Kön blir längre, man söker ordet och plötsligt blir det tyst. Då säger man kanske bara den och pekar. Det känns barnsligt. Jag har ofta stammat när jag ville ha en kaffe med havremjölk. Roligt nog vet baristan ofta precis ordet. Ändå fastnar tungan. En annan klassiker är telefonen. Ingen gestik, inga läppar, bara röst. Åh ja. När en myndighet ringer känner jag mig genast mindre. Jag skriver upp nyckelord i förväg. Men när det ringer försvinner de helt. Eller hos läkaren. Namnet ropas upp. Alla väntar, man står i fokus. Sant. Jag tänker då på varje rörelse, till och med att ta av jackan. En gång trasslade jag in mig i halsduken och det tog evigheter. Pinsamt. De flesta har förståelse. Men i vårt huvud rullar en annan film. Den filmen visar katastrofer som aldrig sker. Ändå skakar vi. Låt oss prata om småprat. De korta samtalen i hissen eller bussen. Åh, hissen är min slutboss. 3 våningar kan vara väldigt långa. Jag nickar oftast bara. Sedan stör jag mig, för en chans gick förbi. Senare tänker jag, varför sa jag inte bara fin dag? Precis. En mening räcker ofta. Men i stunden känns den enorm. Spegelträning hjälper mig. Jag säger vardagsfraser högt tills de låter naturliga. Bra idé. Jag övar när jag går. Tyst, men hörbart för mig. Hur är det med grupper där alla presenterar sig kort? Mina knän blir mjuka. Oh ja! Jag räknar tyst när det är min tur. Varje tal ökar trycket. Då lyssnar jag knappt på de andra. Synd, för deras historier är intressanta. Samma sak händer mig. Jag tappar kontakt. Det gör mig ännu mer nervös. Känner du jobbintervjuer i grupp? Ett bord, många frågor, många ögon. Tyvärr ja. Halsen känns då som papper. Orden skaver. Jag dricker vatten innan, men i rummet glömmer jag flaskan. Också typiskt. Huvudet blir varmt. Händerna kalla. Konstig kombination. Det visar att kroppen jobbar. Adrenalin rör om allt. I mataffären undviker jag ibland frågan i kassan. Har du poäng? Jag också. Jag glömmer vad poäng är, fast jag samlar dem. Man skrattar senare, men i stunden fryser man som ett rådjur. Bra sagt. Vi reagerar som djur, fast det bara behövs ord. Kanske hjälper en inre skylt. Du är trygg. Jag föreställer mig den. Jag målar ett grönt ljus i huvudet. Grönt betyder köra, prata. Våra lyssnare kan hitta egna symboler, något som ger mod. Skriv till oss om det, om ni vill. Kanske inspirerar vi varandra. En annan situation är postdisken. Många blanketter, lite tid. Ja, och kön andas bokstavligt talat dig i nacken. Jag svettas alltid när jag måste välja rätt porto. Ett tips från mig. Ett litet kort med fraser i fickan. En minifusklapp. Bra idé mot den stora blackouten. Viktigt är att använda den diskret.
Ingen behöver kunna allt utantill. Sant. Vi lär oss steg för steg. Idag porto, imorgon avtalsmöte. En fin tanke. Små segrar bygger självförtroende. Har du ett exempel till, Erik? Ja. Rödljusprat med grannar. Vi väntar, pratar kort. Ljuset slår om. Jag tycker dessa samtal är svåra eftersom de måste sluta plötsligt. Ibland vinkar jag bara vänligt. Också kommunikation, bara utan ord. Det är tillåtet. Inget tvång att alltid prata. Viktigt är att inte döma sig själv. Varje dag har annan energi. Helt rätt. Vi samlar erfarenheter. Nervositet visar bara att något är viktigt för oss. Det låter som ett bra slut för detta kapitel. Ja, låt oss i nästa del prata om tankar som gör allt svårare. Välkommen till kapitel 4. Idag tittar vi på tankar som blockerar talet. Tankar kan vara vänner, men ofta är de stränga domare. För mig börjar det med en mening. Du gör säkert snart ett fel. Den känner jag. Min version säger alla skrattar om du snubblar. Den inre rösten låter hög, fast ingen utanför säger ett ord. Precis. Ibland är det bara en snabb tanke, men den brinner starkt. Jag kallar dem tankemoln. De glider in och skymmer solen. Fin bild. Hos mig är det små filmer, snabba och dramatiska. Vilken film rullar ofta hos dig? Titel. Jag förstår inte frågan och alla väntar chockat. Tufft stoff. Min favoritfilm heter Erik glömmer ett jättelätt ord. Roligt om det inte vore så allvarligt. Sant. Vi ser att det bara är historier. Inga riktiga nyheter. Ja, men kroppen tror direkt. Hjärta och händer reagerar. Jag undrar ibland. Vem skriver manus i mitt huvud? Kanske gamla minnen. En lärare som skrattade, ett pinsamt ögonblick. Möjligt. Eller så vill vi vara perfekta och lägger ribban högt. Perfekt låter tryggt, men är en fälla. Språk lever av små fel. Absolut. Utan fel finns inga roliga minnen. Rätt, och inga lärsteg. Fel visar vad vi växer. Ändå dyker tanken var perfekt upp gång på gång. Då försöker jag tillåta ett litet fel medvetet. Spännande. Ett exempel. Jag säger med flit ett enklare ord istället för ett svårt synonym. Smart. Då märker huvudet. Världen går inte under. Exakt. Efteråt känns tanken friare, som en lös slips. Jag använder humor. Jag ser rösten som en karikatyr. Alltså som en seriefigur som överdriver. Ja, då blir den mindre hotande. Jag kan till och med skratta. Skratt avväpnar många tankar. Domaren tappar sin klubba. Ni har säkert egna meningar. Jag talar för långsamt, eller mitt uttal är dåligt. Skriv kanske ned dem. Då ser man, det är bara ord. Lägg sedan sanningen bredvid. Till exempel. Många förstår mig ändå. Bra övning. Jag gör den ofta på café med anteckningsbok. Förresten, tankar kommer i flock. En negativ drar nästa med sig. Som chips i en påse. Svårt att sluta vid en bit. Därför hjälper ett stoppord. Mitt är paus. Mitt är andas. Jag säger det tyst och andas djupt. Då bryts tankekedjan en stund. Ofta räcker det för att säga första riktiga ordet högt.
En gång sa jag paus högt. Personen skrattade, jag också. Fint! Skratt förenar och löser spänning samtidigt. Hur är det med jämförelser? Jag mäter mig ofta mot infödda. Jag också. Men de övar sitt språk hela livet. Just det. Vi har kanske några år. Ändå pratar vi nu. Det är en framgång. Alla som lyssnar lär också just nu. Vi bör fira segrar, även små. En mening utan stopp. Eller en vänlig nick från partnern. Tecken på att pratet funkar. Vi ser, tankar kan vara högljudda, men vi väljer om vi lyssnar. Och vi kan plantera nya, vänliga tankar. Då blir talet lättare. Därmed stänger vi kapitlet. Nästa del visar hur erfarenheter ändrar nervositet. Kapitel 5 börjar. Nu talar vi om erfarenheter som sakta minskat nervositet. Ja. Känslor ändras genom åren. Ibland blir det lättare, ibland svårare. Mitt första år i Sverige var tufft. Varje mening kändes som ett prov. Jag minns det. Du övade ofta, men röst och händer darrade ändå. Sedan kom en granne, äldre och vänlig. Hon pratade långsamt med mig varje morgon. Efter 3 veckor märkte jag att kroppen blev lugnare. Det visar att upprepning är mjuk träning. Musklerna lär sig lugn. För mig var en teatergrupp avgörande. Jag hade en mycket liten roll. Modigt! Var du inte otroligt nervös på scenen? Jo då, strax före entrén ville jag fly. Regissören höll min hand. Hon viskade, andas, du behöver bara andas. Plötsligt kände jag golvet under fötterna. Och sedan? Jag sa mina 2 repliker. Publiken applåderade för scenen, inte för mig. Men huvudet förstod. Jag kan tala inför folk och överleva. Det är ett nyckelögonblick. Har man upplevt det stannar det som bevis. Jag hade ett liknande moment i idrottsföreningen. Efter träningen frågade någon var jag kom ifrån. Förr svarade jag kort. Den dagen pratade jag i 3 minuter. Wow, 3 minuter är länge när nervositet lurar. Ja, jag märkte knappt tiden. Ämnet var viktigt för mig. Jag blev förvånad över hur vänlig uppmärksamhet kan kännas. Kanske är det kärnan. När innehållet räknas krymper egoögat. Bra poäng. Ändå finns dagar då gammal rädsla kommer tillbaka. Jag känner det på semestern. Nya dialekter, nya regler. Nervositeten startar om. Då hjälper minnet av bra stunder. Jag tänker, du klarade det förr. Jag skriver sådana segrar i ett litet häfte. Vid väntan läser jag en rad. Smart. Ett bärbart bevis mot den inre kritikern. Precis. Ibland räcker musik. En låt minns lyckade samtal. Jag har sparat ett röstmeddelande där jag låter flytande. Jag lyssnar innan möten. Det är som egen poddcoaching. Jättebra. Låt oss prata pauser. Förr fyllde jag varje lucka direkt. Jag också. Tystnad lät som fel. Nu njuter jag av andningspauser. Ett talarpass hjälpte mig. Coachen sa, paus är en gåva till lyssnaren. Fint. En paus låter tankar landa och visar självförtroende. Sedan dess räknar jag tyst 1, 2 innan jag svarar. Jag känner luften i näsan. Det tar mig bort från vilda tankar. Öva paus idag. Säg en mening, gör 2 sekunders tystnad. Världen rasar inte, jag lovar. Ett annat ämne är acceptans. Vi får vara nervösa och ändå tala.
Ja. Jag tänker, jag talar fast jag skakar. Det hjälper. Acceptans gör kamp till samarbete. Kropp och sinne jobbar ihop. Precis. När inget går säger jag tyst, jag är lite nervös. Ofta ler folk då medkännande. Spänningen sjunker direkt. Vi bör avsluta kapitlet. Jag ser den röda tråden nu. Rätt. Upprepade bra erfarenheter, pauser och acceptans dämpar nervositet. Sakta känns ämnet komplett. Jag med. Det blir bra att sammanfatta senare. Okej. Låt oss ta en kort paus och runda av i sista kapitlet. Innan pausen vill jag dela en mini-anekdot. Åh, gärna. Jag lutar mig tillbaka. Förra veckan beställde jag tapas i Spanien på tyska. Spanskan saknades helt. Servitören log och svarade på tyska. Plötsligt var jag lugn. Det visar att världen ibland är mindre än vi tror. Precis. Ögonblicket var oväntat och dubblade mitt mod. Sådana överraskningar är bonusnivåer i lärandet. Kanske får våra lyssnare snart sin bonusnivå. Jag hoppas det. Tack för anekdoten. Nu behövs pausen verkligen. Allt klart. Vi andas kort och hörs i slutkapitlet. Kära vänner, ta en klunk vatten, sträck er och låt orden sjunka in. Bra råd. Jag räknar till 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ses snart. Paus nu. Så, vi är nu vid slutet av vårt samtal. Ja, det känns komplett. Jag är väldigt nöjd. Jag tror det var en fin mening att avsluta med. Ska jag sammanfatta allt? Väldigt gärna. Först sa vi hej och visade ämnet. Sedan talade vi om stunden före första ordet. Vi beskrev varma händer, torra halsar och snabba hjärtan. Efter det kom vardagsscener som bageri, telefon och hiss. Vi skrattade åt små missar och kände gemensam stress. I fjärde delen tittade vi på våra tankar. Vi såg hårda filmer i huvudet och lärde oss säga paus eller andas. Sedan delade vi historier där nervositet långsamt ändrades. Där fanns den vänliga grannen, teatergruppen och träningen i idrottsklubben. Vi märkte att upprepning, små segrar och ärliga pauser hjälper. Vi talade om acceptans och modet att se nervositet som gäst. Till slut mindes vi att fel är normala och skapar kontakt. 3 små verktyg står nu klara. Andas, pausa, le. Ett anteckningsblock för framgångar är också praktiskt. Vi bjöd lyssnarna att dela egna ritualer och symboler. Tillsammans ger det en vänlig bild. Nervositet stannar, men blir tystare när vi lyssnar, välkomnar och talar vidare. Jag hoppas denna summering gör allt lätt att höra igen. Vi mindes också att rösten lugnar sig när första ordet är sagt. Små övningar som att säga namnet högt eller känna fötterna nämndes. Dessa enkla handlingar bygger en bro från tanke till tal. Tack Erik, du sammanfattade tydligt och vänligt. Gärna. Jag har haft stor glädje av vårt samtal. Jag tyckte det var extra fint att vi var öppna om rädsla. Ja, öppenhet gör ämnet lättare. Kära lyssnare, vi tackar er varmt för att ni lyssnade. Det var härligt att ni tog er tid. Om ni har önskemål eller egna historier, skriv gärna. Vi ser fram emot varje meddelande och varje liten erfarenhet. Glöm inte att ta pauser och vara snälla mot er själva. Precis. Kom ihåg, nervositet är bara en besökare. Och varje besökare går så småningom. Jag ser redan fram emot vårt nästa avsnitt. Jag med. Det blir säkert spännande igen. Då säger vi hej då för idag. Hej då och var modiga! Innan vi stänger helt, ett sista tips från mig.
Välj imorgon en pytteliten taluppgift och gör den långsamt men medvetet. Det är en fin idé. 1 steg per dag räcker. Skriv ned hur det gick och fira framgången. Vi är nyfikna på era små segrar. Nu på riktigt. Tack så mycket och på återhörande snart. Ha det bra och förbli nyfikna.